cyklat som proffs i mer än 10 år. Och han är faktiskt inte världsmästare utan han är dubbel världsmästare. Andreas Lindqvist, jag tycker vi gör en stor applåd. Så bra han inte får tävla. Stefan Lillis Åkesson. 2 år sedan vann han VM för första gången i skateboard freestyle. Alltså 41 år gammal. Det är inte dumt. En jätteapplåd. Okej, så vad gör vi här idag tror ni? Skateboardåkare, BMX-åkare? Någon sån gissning, vad gör vi här idag? Titta på oss, ja vi kanske ska göra en liten skateboardshow, en liten BMX-show. Men den främsta anledningen att vi är här idag är för att vi är ute på en turné på skolan i Sverige i samarbete med NTF. Någon som vet vad NTF är för någonting? NTF är en landsomfattande organisation som arbetar med att informera om trafiksäkerhet så att färre dödas i trafiken. Och ni, nu undrar ni säkert direkt, vad har det med mig att göra? Jag kör ju inte bil. Eller hur? Det gör ni inte. Ja. Men ni har säkert cyklat någon gång. Hur många har cyklat någon gång? Då blir ni trafikanter, precis som bilisterna, med samma rättigheter och samma skyldigheter. Det kom en ny lag för några år sedan som säger att man måste använda hjälm om man är under 15 år. Och det är en stor anledning varför vi är här idag för att informera om det. Nu är ju vi något år äldre än 15, men vi sätter på oss hjälmen ändå. Jag har redan satt på den för vi vet hur lätt olyckan är framme. Hur blir man en säker cyklist tror ni då? Ja, man använder det man använder på matteprovet. Och när man löser korsord, vad använder man då? Penna, mera, förstyra penna. Hjärna, precis, hjärna. Man måste tänka, och vad ska man tänka på? Nej, sätta på sig hjälmen. Och ta med sig cykeln förstås. Eller hur? Ett huvud, brukar man säga, är lika skört som ett rått ägg. Har ni hört det någon gång? Nej, men det stämmer. Ett huvud är lika ömtåligt som ett rått ägg. Ska vi göra ett test hur ömtåligt huvud verkligen är? Alla vet hur cykelhjälm ser ut, eller hur? Den ser ut så här, stämmer inte det? Jo, faktum är att så här ser en cykelhjälm ut. Den är lite liten, det kan jag hålla med om. Men den är uppbyggd av frigolit. Det är det som tar emot stötar och fördelar ut stötarna över hela huvudet. Så, då sätter vi dit huvudet. Vad är det mer man ska göra när man ska på sig hjälmen? Vet du det? Spänna åt. Bra, bra. Spänna åt hakremmen. Ja, men faktum är att många förstår inte hur viktigt det är. De sätter på hjälmen, remmarna hänger och slänger och hjälmen gör ingen nytta. Så, vi kan bara visa upp det här. Så här ser man alltså ut när man är ute och cyklar. Stämmer inte det? Jo. Om du håller den här en halv meter ovanför backen, håll längst ut i tåten där. Och sen håller du ut rak arm. Och sen hur många tror att den här håller ihop om man släpper den rakt ner i backen? Några stycken. Prova. 1, 2, 3. Släpp. Badonk. Och så berättar dina kamrater. Vad har hänt med huvudet? Det är helt. Det är helt. Det är värt en applåd, eller hur? Ja. Tycker ni att vi ska fortsätta prata och skicka runt igen? Vad vill ni vi ska göra då? Cykla! Vill ni vi ska cykla? Cykla! Skateboard!